Okej, nästa. Vilka av följande exponentialfunktioner är växande? Ska vi titta på y är lika med c multiplicerar a upphöjt till x. Hur vet vi om det är växande eller är avtagande? Det handlar om a. Det måste vara större än 1. Så i a, det är större än 1. Okej, så skriver jag a där nu då. B, mindre än 1, så det är avtagande. C, det är mindre än 1 igen. Så jag tittar på A bara. Det är avtagande igen. Och sen i D, det är ju 1,25. Så det är större än 1, så det är växande. Så har vi A och D som är växande.